Ärende 10, bolagsordning Älvsbyns kommunföretag AB och ordet till föredragande. Kommunstyrelsens förslag till kommunfullmäktige godkänna ändrad bolagsordning för Älvsbyns kommunföretag AB enligt bilaga. Samma sak där, ingen som verkar ha något att säga. Är vi redo att gå till beslut? Kan vi besluta ändrat kommunstyrelsens beslut till fullmäktige? Finner du gjort så?